Yo! Och mera yo! Välkomna, nu ringer det telefonen också. Det är farsan. Jag drog precis på inspelningen när du ringde. Ja, tjena på oss igen då, välkomna ska just du där vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag hörni, som ni ser framför på skärmen, så ska vi once again gå in och rota i Fortnite Legion och kolla på en video som heter Fortnite Most Satisfying Moments. Så det är bara satisfying i den här videon. Tycker du om satisfying, dra en fet like, bara smasher backan, bom bom bom, för två videos idag liksom. Det är grymt alltså. Så glöm inte bort och dra en fet like, glöm inte bort att skicka min musmatta och min ex gamerdryck som heter i beskrivningen. Och glöm bort nu på söndag så ska vi köra en liten sellout sunday på twitch.tv/. Så don't forget it my friends. Vi kommer rolla med hjulet, vi kommer ha massa giveaways med olika företag som Asus, vi kommer ha X-Gamer, vi kommer ha Floorplan, vi kommer ha massa grymma priser. Så don't forget it my friends, don't forget it. Men nu ska vi kolla igenom videon och bara må och bara må ännu mer. Jag har ingen aning varför video vi kollar. Så vi kan också länka det i beskrivningen. Så jag vill se liksom satisfying deluxe. Give me the satisfying. Han kommer träffa 100%. Såklart. Alltså det är så satisfying. Man bara oh, gör det också. Det är ju liksom, det är faktiskt satisfying att se sånt där liksom, när allting bara. Och så fan killen. Vad sjuk han är. Oh, what? Va? Det där var sjukt då. Det där var sjukt. Alltså vi kommer må när vidare. Vi kommer må så sjukt mycket alltså. Oh my god alltså. Oh my god, jag älskar det här. Oh, satisfying. Kolla nu. Drrrt. Oh my god. Det är alltså, det är så oh my god, det är så satisfying. Vad är liksom, vad är det mest satisfying ni kan kommentera det nedanför här? Vad är liksom det mest satisfying ni tycker är nice? Det finns mycket så satisfying. Alltså det är helt. Jag kommer se mycket satisfying i den här videon, som ni vet. För det är satisfying. Kolla. Alltså jag har också gjort många plays som är satisfying. Det ser jävla underbart alltså. Och han får sig kill. När han landade ihop den. Oh my god, vad sjukt. Det där var snyggt då. Det där var snyggt. Shit, that was awesome. Skitnöjd bara. Shit, that was awesome. Oh, clean. Oh my god, the edits. Jag kommer se mycket oh my god också. Oh yeah. Och så träffar han. Oh my god, vad sjukt. Vad hände precis? Vad hände? Kontroller. Kontrollspelare. No offense. Nej, jag skojar bara. Det är så sjukt. Fucking shit on money. Det är så sjukt. By the way, glöm bort att min kod är site as a support creator. Don't forget it, my friend. Don't forget it. Väldigt viktigt. Och Trapped kommer också tillbaka nästa säsong, va? Det gör väl det, va? Eller? Channel. Jag tror det. Oh my god. Venga, tonto. Han får sagen också. Alltså, fan sjukt. Vem det, va? Alltså, oh my god! Oh! Det där är ju... Det är helt underbart att kolla på. Älskar det här. Åh, det är så underbart att kolla på. Oh my god. Åh, det är som det är som menar liksom. Fattar du menar liksom. Alltså de edits. Alltså ni som är så här bra på edita. Big up till er alltså. Ni grindar och tränar oss mycket. Alltså wow. Big up till er alltså. I'm out of here. Sluta, det kommer vara så hela videon. Det kommer vara så här. Då. Hela videon. Åh! Oh! Vad? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Alltså, du skämtar. Jag blir helt svettig. Jag bygger upp biset när jag gör sådana videos. Jag vet inte varför. Jag blir nervös. Jag har ingen aning. Alltså han får hela laget. Alltså det här är helt sjukt. Det här är helt sinnes. Åh, det
Oh my god, jag tror det var grappler satisfying där, men det var det tydligen inte. Nej, kommer man göra det? No way! Vänta du? Du driver med mig! Oh my god! Vad ska jag säga? Det är helt sjuka plays! Holy shit! Vad är det som händer? Hon börjar dregla så här. Och bara... Alltså, vi ser ju! Oh my god, alltså, han är helt... Alltså, det är helt sjukt. Fattar ni hur sjukt det här är? Det där är inte mänskligt, brorsan. Jag kan knappt göra det när jag går upp för rampen. Och jag spelar sen season 0. Ja, jag vet. Jag är fortfarande lika dålig som idag. Men jag tycker att det är kul i alla fall. Det här klippet har jag sett dock, tror jag. Alltså, han bara smattrar en hela tiden. Vad är det som händer? Dude, he gets a blue pump out of it. Nej! Vad sjukt! Och så landade han upp. Ja, det där var predicted. Det där var predicted, brorsan. Oh my god, bro. Jag har också gjort ganska sjuka snipes nu den senaste tiden. Nej. Oh my god! Oh my god, skulle jag det? Han gjorde samtidigt! Vi bara... Jag sa natthumor just nu, så jag skrattar åt allt. Jag har faktiskt skrattat med mig, eller åt mig. Whatever, när jag svänger in i skrattar och mår bra och tycker det här är roligt, då mår jag bra, brorsa. Vad gör han? What you doing, man? Kan jag komma och dansa, kommer han bli skjuten. Jag kastar min granat, kanske. Ja. Det är karma, karma. Eat. Just kidding. Crack them, oh my god. 20. Är det satisfying? Är det träffar dem ens? Han får på första skottet. So cool. Nej, vad sjukt. Ja, 10 fjoxar. För fan, alltså. Vad är det här? Alltså, jag blir så avundsjuk typ. Grejen är så här, jag kan också bli så här bra om jag vill. Så länge jag tränar, men jag har typ inte... Jag vill inte bli så bra egentligen. Nej, alltså. Nej. Sluta nu. Jag får inte mina kinder för det är så mycket. I will not let you get away. Boink, dunk, oh. Det är så vackert. Tack så mycket. Oh. Mats, jag har 0 mats, boys. Det är kingen! Ej, min fucking bram! Let's go! King är min broder! Let's go! Varför blir jag så lökig för? Nej, bara för att jag är så jävla fet. That's the first time I've ever done that! Fuck! Let's go! Just det, finns det stenar förut, fanns det? Eller finns de kvar? Wow! Nej. Åh, det här är som min play för. Kom ihåg min play förut med den här då. Jag dödde nästan ett helt squad team med den här. Åh, oh, I just got shot at. It's over here. Oh, I'm getting rich. Oh, car guy. Where's over here? Yeah, to the right. Han får någon scope. Alltså, det är så... Clip it! Det är så sjukt! Jag fattar inte! Wow! Wow! Clip this shit! Give me that. One time for the one time. Weeeee! Nej, alltså... Jag blir liksom så här. Alltså, hur ska man förklara? Jag blir bara... Hur är det så möjligt? Vad kommer hända? Don't care! Oj. Let's go! Oh my god, att han får den! Holy shit, han skulle ha förlorat det om han skulle landat där på själv liksom. Alltså med Edisarna. Det är helt sjukt. Det är helt sinnessjukt. Jag hänger inte ens med.
Och jag är en halv boomer liksom. Jag ska kunna hänga med i alla fall. Måste jag bara... bara spam och klick eller... Oh my god, alltså. Oh! Oh my god. Bro, that was actually kind of sick. Oh, hey? Skitnöjd, sure. Bro. That was sick, man. Man bara... Yeah, yeah, bro. Motherfucker, I got weight on me. Oh my god, relinja. Relinja. Åh, oh, fan hela. Oh my god. Han får hela. I just got a triple trap kill. Not one, not two. Hon bara sitter där bara. Det var videon slut henne. Oh my god. Vad tyckte du om den här klippen? Det här var helt... alltså, det här var så jävla satisfying så det bara går alltså. Vill du se mer sådana satisfying videos? Dra en fet like på videon. För likes uppskattas otroligt mycket. Och vet om att ni gillar mitt content. Och droppa också en kommentar. Vad ska ni i helgen? Droppa en kommentar på vad ni ska göra i helgen. Do it right now. Och kommentera bulle. Så vet ni att jag kollar igenom hela videon. Och glömde bort att... checka in på söndag nu på twitch.tv/. Jag vet inte när jag kommer gå live, men typ kanske runt såhär 12-10 typ. Hörrni, ni får så sjukt bra helg. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Ha det bra nu. Hejdå!